Okej, då är det dags för en ny video om BlendSpace. Vi ska kolla på hur man skapar quizar eller kontrollfrågor till sina genomgångar. Och skulle du ha kommit bort från din genomgång så kan du alltid gå till BlendSpace, din landningssida där, leta upp den i listan. Vi ska se. Ta en tom ruta och sen så klickar man på Add Quiz. Så har man möjlighet att lägga till kontrollfrågor och det är inte en dum idé. De är bra att ha för att göra eleverna lite mer intresserade och faktiskt kolla på videor eller läsa genomgångar. Man kan tycka att det inte borde spela någon roll, men det gör det faktiskt. Jag känner det själv, när det finns kontrollfrågor efteråt så blir jag mer intresserad av genomgångar jag kollar på. Sen är det också ett jättebra sätt för dig som lärare att få koll på att eleverna har de viktigaste baskunskaperna. Och kanske också fånga upp vad som är extra svårt eller så. Att göra quizar är inte speciellt svårt. Man skriver in en fråga. Tyckte du att det var enkelt? Det är en dum idé. Hur lägger du till en kontrollfråga i BlendSpace? Det hade varit en vettig kontrollfråga till den här genomgången. Så då kan man säga så här, genom, och så hittar man på ett par trovärdiga alternativ. Genom menyn och sen add och quiz. Genom att klicka quiz på en tom ruta. Och så kan man lägga till fler svar om man vill det. La la la. Så får man markera det svar som är korrekt också. Det är ganska viktigt. Och de här rutorna och grejerna här förstår du förmodligen att det är för att plocka bort saker. Så lägger man till fler frågor. En till fråga här. Så kan man säga ja, nej. Jag brukar alltid ha med, eller vill ha med, svar som är ingen aning. Om elever inte har någon aning så vill jag att de ska kunna markera det också istället för bara gissa. Yes, och det är det egentligen. Jag skulle önska att man kunde infoga bilder på ett enkelt sätt i de här frågorna. Och för den delen matteformler också, men det går inte. Det går att infoga det på ett krångligt sätt. Om du kan HTML-kod så går det att infoga sådana taggar. Alltså image source lika med, och sen så har vi någon adress till en bild. Så skriver man på det här viset. Men det är verkligen överkurs och det ska vi inte gå in på. Jag tycker att det är bra att ha mellan 3 och 5 kontrollfrågor. Jag brukar ha 4 stycken i mina klasser. Och det är extra bra på BlendSpace för att annars blir det ganska jobbigt att titta på översikt av resultaten. Men det är det. De här quizarna ser ut så här när man kör dem. Och sen så kan man submitta, som det så fint heter. Och då får eleverna se vad de fick för resultat. Här svarar de fel, eller svarar man fel för det skulle varit det här istället. Här svarar man rätt. Fick en grön fin grej. Som lärare kan man kolla på resultat också då. Ska vi se. Så, det var det. Så enkelt är det att lägga till quizar. Vi kommer kolla sen på hur man ser kolla resultat från quizar för olika klasser. Men det är en senare video. Vi ses sen. Hej då!